Hallå hörni, hoppas att det är fett bra med er. Idag är ingen värld, det är äntligen start på året. Alla börjat jobba, allt är igång. Och det vi ska göra idag är att jag ska dra till kontoret. Men innan det så ska vi dra och sätta lite bil. Vi ska testa en grej till bilen också. Jag köpte en sån här skumkanon alltså. Jag har sett, det har blivit rätt poppis. Så att vi har plockat hem, alltså den här hinken kostar 2000 spänn allt som allt. Det är mycket, mycket grejer men ändå rätt dyrt. Och det dyraste i den här hinken är, det är den här då. Den här Torque någonting Big Mouth Foam Cannon 2000. Det här är, förhoppningsvis är det bra. Kolla, det är en skumkanon alltså. Så att det ser väldigt simpelt ut, men förhoppningsvis kommer det här typ någonting vi använder varenda gång man tvättar bil, vilket ändå blir rätt ofta. Så att supersimpelt, man fäster den här på flaskan, fyller upp den med lite shampoo, och sen så kommer det alltså spruta ut skummet istället för att man ska stå och gnugga på det liksom och lägga på det. Och det är så här nice, jag gör alltid saker för att inte få repa på bilen. Jag kör alltid två hinkar, man ser alltid till att ha typ en vante för under smutsiga ställen och en lite finare för toppen liksom. Ni fattar. Så att förhoppningsvis så kan det här vara så här asnice grej. Och lite kul. Lite kul ändå att bara så här ha en skumkanon. Så vi har också ett shampoo till den och vi har en sån här då. Det är bara helt enkelt ett litet skydd som försöker få alltså allt smuts fastna här nere. Det mesta i alla fall. Så lägger den bara bort. Alla med hålfobi. Åh gud, verkligen trypofobi, varning på det. Googla inte det, jag ber er, googla inte på det. För jag gör inte det, alltså jag gjorde självmisstaget. Jag har inte kunnat sova sen dess. Så vi ska dra förbi en gör-det-själv-hall. Vi är ju inga såna här galningar som bor i hus. Så att ifall man är det eller typ har en egen högtryck i bakfickan, så behöver man inte köpa en adapter. Men vi har köpt en adapter sån här. Den här rackaren. Så att då kopplar man bara ur den här. Så. Också in med den här. Och adaptern kostade 130 kronor bara för den här. Så vi kan koppla in den på OKQ8. Hela kanonen kostade närmare 1000 lappen. Så den låg på 899 tror jag det var. Så att det är en dyr grej. Men ifall man tycker om sin bil och tvättar den ofta så... Jag tror det kan vara värt det alltså. Det ska bli kul att testa. Det ska bli fett kul att testa. Och så jag är helt ärlig med er. Jag orkar inte kolla på den här 25 minuters långa videon om hur den funkar. Men det är två skruvar som jag säger. Jag antar att den här... Antingen justerar den här... Jag tror han justerar hur mycket skum man får. Ja, kolla här också. Här kan man justera flödet. Ser man? Mm. All right. Okej, okay, coolt. Jag tror vi har något att behöva. Nej, så drar vi. In med hinken så drar vi iväg till bilen. Han har ju sett bättre dagar. Alltså. Nu kan vi inte riktigt se smutset. Okej, där var det smuts. Spännande. Men jag lovar ju att kolla här, ser man. Nej, det är smutsig alltså. Det är stoppkontur och tur som har gjort satserna svår. Det här också, jag kollar här, ser vi smutsig nu. Yep. Så att den är ändå smutsig liksom. Avgasrören också. Alltså, vi rengjorde avgasrören för 3-4 dagar sedan, 5 dagar sedan. Men syns inte riktigt. Åh, nice ruta, helt igenomfrusen. Ska bara öppna motorhuven för lite spolarvätska. Vill du göra äran eller? Nej. Jo, det vill du. Jag blir bara så nervös när du... Det är gina spiller i så då gråter jag. Varför det kommer till? Spill inte, då gråter jag, gina. Det sluta. Då gråter jag, gina. Oh my god, vad gör hon? Vad gör du? Du har aldrig gjort sådär förut. Men jag säger att sluta, du gör mig nervös. Jag vill inte att du ska bli arg. Hallå? Det kommer att köra flödet, du såg själv. Jag blir sjuk i det sättet. All right. Kallt är det, -2. Jag tror att jag kallt på typ hela vintern alltså. Sitta bakluckan kan lägga in. Skräpigt. Det här är ultimata man gör när man hoppas alltså. Eller? Nästan. Okej, jag ska inte vara lat. Stackars bil. All right. Men planen tänker jag är att efter, alltså hade det varit jätterent och typ på sommaren så hade nu vi antagligen inte behövt köra med en vanlig handske. Men vi måste nog göra det för det är vinter i Sverige så det är så skräp ut och det är smuts överallt. Så att vi kör avfettning först, sköljer av den
Och sen så langar jag på skummet. Visst tänker inte jag fel, jag tror det måste vara så vi gör. Som sagt, första gången någon använder sån här snökanon. Så att ifall det är någon som har 17 års erfarenhet och typ växte upp och fick en sån här som så här ett års present och har koll på det. Alltså, droppa gärna lite info och sånt. Men jävlar, det, alltså, ja, det ska nog gå bra. Alltså. Det ska nog gå bra. Det ska bli fett kul i alla fall. Vad är det här? Varför är det på bilen? Du har tryckt ihop det här. All right, bilen är någorlunda ren nu och vi ska bara langa lite shampoo. Jag menar, vi har inte kollat på någon guide, vi har inte läst någonting hur mycket man ska ha, men jag tänker typ lite, tänk som man blandar saft. Så jag tänker, försöker, tänker du blanda bombsaft, då har man så här lite. Men tänk typ när du har i... Ja, när jag är i hinken. Ah. Det är typ så här, ja, det är bara en liten klick. Man har lite skrätt. Ja, alltså. Seg. Ska jag hålla i den här, så kan jag göra min båda. Åh, oh, vad händer? Det värsta trycket, alltså. Jaha, vänta. Jag vet. Eller? Jo, jag tror det är plast som jag tryckte sönder va? Ja, det har det. Jo, det är fortfarande plast. Okej, okay, vilka kör vi då? Ja, vi borde ju läsa upp det. Ja. Är det okej? Okay? Lite till? Sådär? Ja. Okej. Okay. Spännande. Jag är lite rädd, jag vet inte vad som kommer hända. Jag testar att köra lite. Ja, det där är bara vattstrålar. Ska vi dra den här då? Nu då? Ska vi testa? Jag tänker vi får se första gången. Mistakes will be made alltså. Okej. Okay. Vad hände precis? Okej, okay, så kör. Alltså vi kommer få skum överallt. Det är helt sjukt. Vadå? Alltså vi kan inte, kolla, vi kan inte spänna, eller? Kan vi? Men du är helt slim, det kanske är det. Det är 50 cent nu, alltså. Det var jättebra. Ja. Kolla, för det kallas här skulle bli så vanligt. Ja, men det ser nice ut alltså. Är det vit? Är det vit och blått som är nästa färg eller? Ja. Wow, vad coolt. Jag gillar det här. Oj gud, okej, vi får ju skölja av här efteråt. Right, alltså hela bilen är insmörjad eller vad man ska kalla det. Det är nersprutad. Alltså det ser bara fel ut. Det ser riktigt nice ut. Det känns som en så här... Alltså fatta hur skönt på sommar ifall, jag vet inte hur rent det blir under den, men vi har i alla fall slut på två nu så att det kommer bara vatten. Så att vi klarar med den här racken. Så att nu sätter vi på gamla vanliga fästet igen. Okej, den här racken är på igen. Och vi tänker så här, eftersom sagt det är vinter, det är smutsigt, så vi kör och tvättar den nu. Och det som är bra att ha en sån här hinna mellan. Och det ser fett nice ut. Okej, är det satisfying eller? Åh, wow! Nej, vad skönt! För annars måste man gigga upp allt. Två själv liksom. Ja, det är bara, den bara glider i bilen. Det är två överallt. Och den har stått och dragit i typ 3 minuter, 4 minuter nu. Så två har fått jobba. Alltså wow, vad sjukt! Ingen smuts. Alltså, nu är det så här, vi kör ju lätta områdena först. Vi kör ju tak och sånt först som är så lite smutsigt liksom. Man börjar inte under redet direkt. Men alltså än så länge vanten är helt ren. Men det är ju, alltså skulle vi bara skölja av den nu tror jag att den ska vara smutsig fortfarande. Man ska fortfarande se allt smuts. Ja, men speciellt det här som är lite ingrott här, eller? Ja, här på baksidan. Här är det verkligen.
Det ser ju rent ut nu, den är blöt och man blir så lurad alltså. Men jag vet inte, jag tror på riktigt på sommaren alltså. Fattar vad skönt, köra in här då. Typ köra lite såhär, vet du, borttagning av såhär av flugor och sånt. Och sen så bara köra en sån här skumgrej och bara köra ut. Jag tror det funkar utan tvekan. Det här känns fett nice. Jag tror på riktigt på att man använder den här typ varje gång vi tvättar bilen. Ja, för man använder ju nog ganska lika mycket tvål och nu använder man ju typ allt. Exakt. Förutom det som hamnar här. Ja. Det är bara ett bättre sätt att få på tvål och det är fett kul. För häller man tvålen i vinkel så har man ju alltid jättemycket vatten kvar. Ja. Typ nu märker jag, men jag vet inte om ni ser, men det här är smutsigt på handsken. Den är ju vit så att det syns ju rätt tydligt här. Det är lite smuts. Men jag menar, sånt försvinner inte bara av att lägga på shampoo. Så man får ändå så här, typ på vintern köra den här gnuggtaktiken alltså. Jag vet inte, jag hoppas inte missat, men jag har en kanal på vid... Va? Vad snackar jag om? Jag har en video på kanalen där jag visar hur jag tvättar bilarna liksom. Jag kör ju alltid så här två hinkar, ni fattar. Alltså på båda bilar är det någonting som är jobbigt att tvätta. På Alfan är det mattlacken som är så här jobbig, man får inte ha glans och sånt och vax och skit. På BRZ är det avgasrören, de är titanium och de blir smutsiga på vintern. Ryggen, du kommer ihåg hur de såg ut förut. Alltså det var hemskt. Och de skulle vara ljusblåt, titan. Så att det jag gör i alla fall, jag kör lite tvätt på dem. Jag kör en sån här eco-friendly wash. Den här rackan. Jag kör på lite av den här. Och sen så kör jag lite polish på en mikrofiberduk liksom. Jag vet inte, alltså det är svårt att hålla dem bra. Men man gör sitt bästa. Det är nog lättare för man bor i typ så här. Ja, Kalifornien. Då torkar man bara av det här efter någon minut. Gnugga in det i sidofonen innan på sig. Så det är bara att torka av det. Så där, alltså. Alltså nu på vintern så här, ärligt talat, man kan inte bara tvätta skumkanonen. Det blev inte jätteredd bara av den. Utan det man får göra är man får köra med en handske. Men det är ju fett skönt att slippa springa fram och tillbaka hela tiden för att hämta med skum ur hinken för att få på handsken. Så att skumkanonen är fett nice på sommaren, ännu mer nice. Bilen är ren alltså, den är riktigt ren. Hinner du flyga ut här då? Jag kanske borde provbromsat innan jag gjorde sådär alltså. Nu ska vi i alla fall till kontoret. Vi har fett mycket kul grejer att göra idag. Mest spela in typ gaming-videos, men jag ser alltid fram emot det. Och sen så har vi... Vi måste beställa det. Vi ska göra om här. Kolla här på... Dels så ska vi byta ut hela den här fula rackan till en ekolfiber med en driftknapp. Vi kommer mer info om det sen. Ta det lugnt, ingen panik. Och sen också ska vi byta ut det här lädret. Vi ska rycka loss det från fästet. Och på med Alcantara istället. Men vi måste det som värmepistol, vilket vi har kollat upp och finns att köpa på Biltema typ Claes Olsson. Jättemånga som kommenterat också, ingen fara. Men det vi behöver göra sen är att vi behöver ha 3M-lim som vi ska spraya på för att fästa Alcantarat på typ hållan. Alltså det är så knepigt. Och det är så här, man bara, men det har jag kanske hemma. Nej, det har jag inte. Du måste kolla bort vad man köper det. Det är någon spraylim, va? Någon spraylim, precis. Så vi behöver köpa sånt alltså. Men det blir nog nästa mod i BRZ när vi langar på handbromsen alltså. Jag ser fram emot det. Jag tror det kan bli riktigt bra. Det kommer bli en sån här schysst ändring liksom. Men det är till kontoret. All right. På kontoret, larmat av. Vi behöver lite ljus. Har vi den här som styr Philips Hue. Av alla olika lägen. Kör bara vanligt. Vi kör gaming ljus. Sen har vi den här som... Jag tror den... Ja, den sätter också i sin heta. Den tar lamporna längst bak i chillrummet. Där bort också. Soft. Men här alltså, kolla. Jag kör ju bara dubbat. Alltså vi kör ju dubbat på båda bilar. Här är ett par odubbade som följde med Alfan när vi köpte dem. Och jag vet inte, alltså det är ju fortfarande, det är bra med mönster kvar på dem. De är inte helt hundra, men de är fortfarande schyssta. Som sagt, det är friktion, så att om man bor i typ Stockholm eller i Skåning så är det ju chill.
Eva är det, 18 tummare va? Nej, 17 tummare på vintern. 2,25, 45 år på 17 tummare. Alltså, extra load. Alfan är ju... Han är inte tung bil, men det är lite extra. Ändå schyssta däck. Vet inte vad jag ska göra. Kanske lägga ut på blocket. Men jag orkar inte hålla på. Det sista jag orkar är att hålla på så här... svara på 100 medier om folk som prutar och sånt. Jag orkar inte det, Gina. Alltså. Jag vill bara jag säljer bara billigt bara för att få bort dem. Liksom. Men jag ska googla lite innan vi sätter igång. Det är lunchdags nu. Så jag ska googla och försöka hitta den här sprayen för... jag ska visa den här sprayen för limmet. För här, kolla här. Nästa grej vi ska göra. Vi har dels av luftfiltret. Det är superlätt att bara slänga i. Så vi ska köra det. Och sen här är handbromsen med knapp. Så här är handbromsen alltså... svårt att se, men den är riktigt snygg, alltså det kommer se riktigt bra ut. Och sen så kör vi den lilla röda knappen på den. Så att det kommer se fett fräscht ut. Och jag ser fram emot det. Jag tror det kommer bli riktigt bra. Men Regina, nu ska du ta och redigera vloggen. Ja. Mysigt. Är du taggad? Ja. Nice. Lite taggad. Hörrni, tack för att ni kollade. Vi syns och hörs i nästa video. Hej då!